Grattis Sabina och Erik till en fantastisk säsong 2023. Tusen tack. Tack så mycket. Har ni upplevt något liknande tidigare? Aldrig, och kommer antagligen aldrig få uppleva det igen heller. Det har varit ett fantastiskt häftigt år för er med jag som hundkappare tycker att det är extra roligt när man tikar kommer upp och blir så duktiga i klassiska loppen. Ja, det är lite speciellt. Får jag fråga dig Sabina, hur hittar man en sån här kull? Tur och bra kontakter, så ska jag säga. Jag hade ju nys på den här Fane Beauty som är mamma till den här kullen. Hon hade ju en fantastiskt bra kull innan den här efter Sparta Maestro. Där Romana Bucco var en av förhandsfavoriterna i derbyt det året. Tyvärr skadade han sig i första omgången, så vi får aldrig veta hur bra det blev. Men så fick jag ju reda på att hon skulle ha en kull till. Och den här hanen då, Malaki, som är pappa till dem. Han tränade, han var en väldigt genuin hund och tränade tillsammans med Pestana. Och vann väldigt ofta när de tränade tillsammans. Så det fanns ju goda möjligheter då att det skulle kunna bli någon ny stjärna i den här kullen. Så på den vägen är det. Visst var det så att du hade Cooper här redan 22? Ja, vi köpte, jag och min vän Fane, vi köpte två valpar var i den här kullen. Så då tog jag hem Cooper första året och han gjorde två starter. Tyvärr så skadade han sig lite i den andra starten, så han fick vila över vintern då. Och sen tävlar han ju även förra året. Men Blitzen var kvar på Irland en längre period och kom inte hem för sig till våren då? Ja, hon gjorde en hel del lopp där innan hon kom hem då förra året. Varför tog du hem henne? Vi hade lite ont om tävlingshundar. Och tyckte att ja, men hon kan väl lika väl komma hit och springa då. För hon kom inte riktigt till sin fulla rätt på Irland, ska jag säga. Det passar kanske inte henne riktigt med de banorna där. Så då bestämde vi att vi skulle ta hem henne, och det har vi aldrig ångrat. Ja, på Irland så krävs det ju early pace. Ja, och det hade hon ju inte riktigt då. Den har utvecklat sig väldigt mycket under den här säsongen, ska jag säga. Hon blev ju lika startsnabb som, ja, men som Like och Cooper så småningom. Men jag tror att de här bantyperna och den här typen av lopp med lite längre distanser passade henne mycket bättre. Lite skojigt att se två hundar från samma kull som springer väldigt olika. Ja, men där ser man ju hur genetiken slår. Tikarna i kullen var väldigt mer stejebetonade medan hanarna var ganska sprintbetonade. Och det kanske beror lite på hur föräldrarna sprang själva också. Men ja, de är syskon men väldigt olika. Men i sättet är de extremt lika. De är lika galna båda två. Ja, det är kul med tiken blir årets tik, årets medeldistansare. Cooper blir årets hanne, årets sprinter. Och grädde på moset, årets hund blir Blitzen. Ja, det är fantastiskt. Ja. Och årets tränare, vem blir det då? Erik kanske. Ja, det är ju storslam. Ja, det här går aldrig att upprepa. Ja, det är det enda man vet. Det är bara att lyfta på hatten. Tack. Ska vi backa bandet och försöka komma ihåg hur loppen, de stora loppen var för Cooper och Blitzen förra året? Ja. Är det något speciellt du kommer ihåg? Ja, men självklart är det ju derbyfinalen där hon var helt uträknad, som jag såg det, när hon låg i stort sett sist efter första kurvan. Och sen plötsligt kommer hon som skjuten ur en kanon och trycker sig mellan de där stora hanarna och hittar luckor och vinner. Det är oförglömligt. Ja, jag har tittat på det några gånger nu den sista veckan här och jag kommer inte ihåg att det var det. Man glömmer ju bort fort. Ja. Men det var en rysalopp att göra. Ja. De andra loppen och vinner så är det ju en hund inte det. Ja, det är Joakim. Ja, jag nästan lider med Joakim för att
för 2 år sedan så trodde man att han skulle bli årets stjärna. Mm. Och det är han ju. Han är ju fruktansvärt bra. Mm. Men blitzen slår honom på mållinjen eller mer eller mindre varje lopp. Det är de där sista metrarna som inte är till hans fördel. Annars så skulle han vara en oslagbar hund i det skicket han är. Om vi tittar på andra lopp då. Du har ju Antes som ett stort lopp som man också har. Ja, det var det återigen de där sista metrarna som gjorde det för Joakim. Det var nog det loppet som var tajtast, för det är nästan på mållinjen som hon går om. Alltså. Ja, det är väldigt tajt där. Ja. Men även där kommer hon lite på efterkälken och lyckas ändå komma ikapp. Alltså. Ja. Han fick sin revansch när de gjorde om Västgötaloppet från 5.50 till 4.92. Då hann hon inte i fatt, så då vann han. Masters, ett annat storlopp som Blitzen naturligtvis vinner. Naturligtvis, det såg inte så naturligtvis det ut heller. Hon kommer lite dåligt ut ur box, snubblar till lite och ligger lite efter. Men sen gör hon sin otroliga upphämtning på bortre raken och trycker sig in mellan Joakim och Brännvin, den här lilla tjejen. Och på något sätt så bara seglar hon förbi och trycker till och vinner ganska stort. Otroligt mot. Ja, det har hon. Och lövhuvud. Ja, det har hon. Hittar luckor och bangar inte för att kila sig emellan. Ja, så har vi Cooper. Det är riktigt du som har handlat Cooper hela säsongen. Ja, ibland får jag göra det. Men inte den här gången tror jag. Det var någon Sabina som var start av honom på sprinterderbyt. Där gör ju Cooper kanske säsongens bästa lopp. Även om det inte var det snabbaste så möter han ju faktiskt 5 riktigt vassa konkurrenter. Ja, precis. Och det här var riktigt tufft det här loppet. Och Greycraft Cooper gör ju inte, han är ju inte först ut i box om man säger som så. Men han kämpar och det var riktigt trångt i första kurvan. Och det hela slutar med att han kommer loss och vinner ganska klart då på en ingen rekordtid, men en hyfsat bra tid ändå, trots stöket i loppet. Cooper gjorde en liten test på 5.50 i derbyt. Och det gick ju inte så tokigt, eller hur? Nej, vad gjorde han? 32-30 någonting i försöken. Vann sitt hit och sen blev det lite tufft för honom att springa 5.52 helg på rad. Jag tror han kroknade lite på slutet i finalen där. Men han visade ändå att han kunde springa ner. Han fick ju kämpa hela loppet. Han fick kämpa mot Joakim. De gnuggade rätt så bra i början. Joakim och Lemte Bremmi var med där också, de 3. Ja, det var... Ja, ett sånt år. Hoppas jag inte ni får något mer. Nej, det blir svårt. Och det är väldigt svårt. Det händer nog bara en gång i ens livstid. Men om vi tittar på 24, vad är det som säger att de inte kan vara lika bra hundarna i år? Ja, de är ju bara 3 år fyllda. Så vi får se, det kanske blir lite mellanår för oss också. För den stora planen för året är ju faktiskt att para Olympus. Så vi får se hur det blir med tävlingar och vad vi hinner med helt enkelt. Men det är tanken. Ja. Ni har några nya kullar på väg ut också? Ja, vi har ju en kull från förra året efter, eller förra året ska vi säga nu, efter Queen och Like. Där ett par av dem har debuterat med jättefina resultat och vi hoppas att resten av gänget också ska komma ut i år. Sen har vi den kullen som föddes förra året, men de är ju födda i augusti så det dröjer ändå till nästa år igen innan de kan komma ut. Det blir 25 för dem. Det blir 25 för dem. Så vi får se vad det blir i år. Men det är kul att ni fortsätter med uppfödningen. Ja, det är väl det jag ser att vi kommer fokusera på mer och mer framöver än själva det egna tävlandet nu. Det är någonting som ligger mig varmt om hjärtat att se till att vi försörjer Hundkraft Sverige med förhoppningsvis bra hundar. Ja, jag får tacka för den här pratstunden och än en gång gratulera till de enorma framgångarna. Tusen tack. Tack Stella. All lycka det här året också. Tack. Tack ska ni ha. Tack.